Hejsan, mitt namn är Jonathan och jag har sysslat med djur- och naturfoto i över 10 år nu. Och med det som bakgrund så hade jag tänkt att vi ska ta en titt på New Pokémon Snap så att vi kan kombinera två saker jag gillar, nämligen Pokémon och naturfoto. Så vi har precis gått igenom ytterligare en tutorial och vi har lärt oss hur man matar Pokémon. Och redan där så kan jag börja med att det är lite av en kontroversiell fråga. Det finns naturfotografer som tycker att man ska absolut inte locka fram djuren på något vis. Man ska sitta i ett gömsle och så ska man dokumentera. Man ska inte störa, man ska inte läggas i. Och jag tillhör nog mer den skolan än det, än de fotografer som försöker knäppa med fingrarna eller på annat sätt få djurets uppmärksamhet eller lägga ut lockbeten. Och i alla fall, vi ska se vad vi hittar här. Så tydligen så kommer vi nu få en kommunikationsverktyg, men vi ska i alla fall bara hoppa vidare här och försöka komma ut i fältet så att vi kan göra lite research. Så vi har då befunnit oss väldigt mycket i Florio Nature Park. Så då hade jag tänkt att vi börjar med att åka runt här på dagen. Och sen så kanske vi kan åka omkring lite på natten så kan vi pröva här. En sak jag kan säga är att generellt sett så när vi naturfotografer ska någonstans och ta bilder så använder vi generellt apostlahästarna. Det är väldigt sällan som vi får åka en mackapär eller på annat sätt avlasta våra ben. Sen så tenderar vi också att ha väldigt väldigt tåliga kläder. Se till att de kläder vi har är klarar att vara ute i regn, klarar att vara ute i kyla, allting sånt. Och anledningen till det är självklart. Jag själv föredrar kläder från 511 Tactical av den anledningen. De blir torra fort, de är bekväma att ha på sig. Så vi ska se om vi kan locka ner Elmoga där från trädet. Sen ska jag också säga så här. Där fick vi en bra bild. Vi får hoppas på att någon av dem blev bra i alla fall. Så där har vi Crystal Bloom. Ska vi bara scanna den. Se till att allting är som det ska. Jag skulle säga att Pokémon Snap påminner nog mer om en safaritur än någonting annat. Det är svårt att säga att det är så mycket naturfoto i det. Även om det är givetvis inspirerat av båda delarna. Men just det här att man åker längs en snitslad bana och allting sånt har nog lite mer med safari att göra. En av de saker som jag tycker dock att Pokémon Snap har fått väldigt bra är just hur olika djur kan bete sig och hur de kan reagera på vad du gör. Det är väldigt lätt att skrämma bort djur när man tar naturfoton nämligen. Och det tycker jag är korrekt återgivet i att man får väldigt få chanser till att ta de här bilderna. Du har verkligen bara några få möjligheter att ta den här bilden. Och vi ska se, där har vi Ducklets. Inte för att Ducklets där blev huvudpoängen på bilden, men vi kan se. Eftersom det här är Pokémon Snap så tillåter jag mig själv att faktiskt använda mig av att mata djuren eftersom det är gameplaymässigt. Men på riktigt så skulle jag nog inte mata djuren. Jag tycker inte om det. Dels därför att man
gör djuren beroende av mänsklig interaktion, och det ska man bara inte göra. Men i alla fall, oj, där, vi får se om vi kan få. Där har vi en Pichu. Ska se om vi kan få en vettig bild på Pichun eller på Groken. Oj. Vi lyckades kasta ytterligare ett skäl till varför man kanske inte ska mata djur. Vi lyckades ju med bedriften av att faktiskt kasta maten rakt på dem. När det kommer till kameran, jag kan bara säga så här, jag fotograferar med en EOS RP. Och jag önskar verkligen att jag hade en så pass lätt och flexibel kamera. Den verkar inte ha så där jättebra i termer av zoom, men eftersom man befinner sig så pass nära så spelar det egentligen ingen roll i alla fall. Vi kan ju pröva den där morgonpigga ducklet. Intressant nog, jag tror att vi tar den där bilden för ducklet. När det kommer till Bidoof så är jag inte säker på att vi vill byta ut Bidoof-bilden. Magikarp har vi ju... Magikarp kan vi pröva den där bilden, även om Magikarp ser väldigt död ut på den bilden. Rent generellt sett så tenderar det inte vara en bra idé att ta bilder på djur som ser döda ut. Folk tenderar att vara lite känsliga kring den detaljen. Men i alla fall, så vi ska väl ta en titt här och se vad vi har fått. Buffalo Ant var tydligen ny. Så vi fick en väldigt bra, post där. Bra poäng på den bilden också. Så Dudrio. Den tidigare bilden fick vi väldigt mycket poäng för, men å andra sidan vi fick högre size för den här. Men i slutändan så tycker jag att vi behåller den gamla bilden. Den var faktiskt mycket bättre. Imologa. Eller jag vet inte ens hur jag ska uttala det där. Intressant nog fick vi väldigt låga poäng för posen. Jag tyckte posen på den bilden faktiskt förtjänade mycket mer poäng. Ducklet får vi ju lite mer bonuspoäng för både size och other Pokémon. Så höga poäng för just den bilden. Sen så är det också så att det händer väldigt sällan att man i fotosammanhang bara väljer ut en bild, utan ofta så tar man flera bilder. Och med hjälp av den bilden så får kunden då välja vad de vill ha för någonting. Ja, vi väljer det gamla Pokédex-bilden där. Grokey hade vi en rätt okej bild på där, men vi fick en rätt okej bild på Grokey där. I alla händelser, rent generellt sett så Pokémon Snap, jag skulle säga att det gestaltar inte speciellt väl vad en naturfotograf gör, så att säga. Men vi gör så här, vi kör Return to Camp och så kör vi nattvändan. Då kör vi research. Och så ska vi åka till nattvändan då. En av de svårigheter som finns när man fotograferar på natten handlar om hur mycket ljus det finns att röra sig med. Uppenbarligen inte det, det är inte riktigt ett problem i det här fallet, eftersom den här kameran verkar vara en slags magisk superkamera som inte bekymrar sig speciellt mycket för just den lilla detaljen. Men vi ska se om vi inte kan få Scorbunnys uppmärksamhet här. Jag vet inte om vi har begränsat med äpplen där, men... Scorebunny verkar inte vara hungrig i alla fall.
Vad har de gjort med min stackars Tangela, får jag väl egentligen bara säga. Där har vi en Murkrow uppe i trädet. Ah, typiskt, vi missade precis den öppnade munnen. Att ta bilder när någonting öppnar munnen tenderar att... Åh, där hittade vi någonting nytt som vi behöver scanna. Och där kommer en pincel. Så vi kan väl ta en titt här. Där har vi fortfarande ducklets. Och här har vi också några torteras som verkar ligga och sova. Nej, men som sagt, att så vidare du inte har väldigt tur med en väldigt stjärnklar natt med månen och allting sånt. Och då får du antingen fixa din egen belysning, vilket kommer med sina egna små problem. Eller så får du helt enkelt... Eller så får du förlita dig på att den naturliga belysningen. Och ska du inte störa djurlivet som du är där för att fotografera, ja men då hamnar du i den här lilla konstiga situationen att du måste bestämma dig för om du ska försöka få bra nattbilder. Där fick vi i och för sig en bra på Murkrow också med de två som lyfter. Vi ska se om vi inte kan få en lite bättre på Hootoot här. Själva kameran är helt realistiskt utformad skulle jag vilja säga. Sökaren ser helt okej ut. Den beter sig lite som man förväntar sig att en sökare ska bete sig. Så på den punkten har jag egentligen inga... Vi sitter till att fotografera den där, därför att uppenbarligen var det någonting som kan vara till fördel. Så ska vi se om vi inte kan få en kombi. Där har vi ytterligare en Scorbunny. Vi kan väl försöka ta en... Ah, typiskt. Jag vill inte ha taggen i vägen bara. Yes, och där fick vi en rätt bra sammanfattning av att fotografera på natten. Även fast det sällan är så enkelt. Det dyker sällan upp så pass många arter av uppenbara skäl. Så vi tog 33 bilder och fotade 9 Pokémons. Så Buffalo Want tänker vi inte ta några bilder på. När det kommer till... Jag vet faktiskt inte vilken av de här jag ska... Av någon anledning verkligen... Där är vi... Jag tror vi prövar... Den bilden. Jag gillar hur Murkrow här ser fullständigt uttråkad ut. Vi kan ju pröva i alla fall. Och när det kommer till Scorbunny kan vi pröva den bilden. Jag vet inte vilken av de här som skulle vara bäst. Men jag tror att vi prövar den bilden. Swanna fick... Verkar ha illumination här, men det är inte en speciellt bra bild. Samma sak med Pidgeot. Pidgeot blev inte heller en speciellt bra bild. Hootoot, bra bild där. Och no subject. Ja, vi visar bilderna för professorn helt enkelt då. Så Tangrowth, vi fick rätt bra betyg på de bilderna. Murkrow. Jag är inte övertygad om att den bilden kommer anses bättre, men vi får se. Jo då, den bilden ansågs faktiskt vara bättre. Så den sparar vi.
Score Bunny har vi en bra bild redan på. Vi fick mer size, mer placement av vår Pokémon-poäng i den. Så där fick vi mer, över 1000 poäng mer på faktiskt. Pinsir hade vi redan en fantastiskt bra bild på. Så posen, size, det enda vi egentligen vann på det var direction. Men vi behåller givetvis den gamla bilden där. Så Swanna var tydligen en ny Pokémon, men vi fick inte speciellt bra bild. Vi fick inte en speciellt bra bild på Swanna där. Hoot Hoot verkar vi ha fått en någorlunda förbättring på, framförallt inom size, placement och annat. Så vi behåller nog Hoot Hoot bilden där. Så. Som sagt, i verkliga livet skulle vi nog behållit alla bilderna så att kunden eller oss själva hade ett urval till senare. Men det är... Det är egentligen bara så. Då får vi se hur mycket research level vi har nått upp till här. Jag skulle väl egentligen hoppats på att vi skulle få lite mer research level. Och return to camp. I sammanfattning så skulle jag vilja säga att Pokémon Snap fångar de roligare delarna av naturfoto utan att fånga de tråkigare delarna. De tråkigare delarna av naturfoto kan väl egentligen beskrivas som att dra ut en hel dag och inte hitta någonting. Det är det absolut tråkigaste. När man har varit ute och kommer hem helt resultatlös. Det är inte en rolig känsla alls, får jag väl ändå säga. Men som spel betraktat så måste jag ändå ge Pokémon Snap beröm för att de har verkligen tagit en upplevelse om hur det kan vara att ta bilder i en naturmiljö. De visar på utmaningarna att se till att vara på rätt plats på rätt tid. Och dessutom tittar åt rätt håll. Det har hänt mig flera gånger att jag inte tittat åt rätt håll. Och då har det lett till att jag har missat någonting eller inte kunnat ta en lika bra bild som jag annars hade kunnat ta. Och sånt är surt. Alltså riktigt jäkla surt. Så jag får ändå säga att Pokémon Snap fångar verkligen de positiva aspekterna utan att ta med de negativa. Och det är väl egentligen vad jag hade väntat mig av Pokémon Snap. Och jag kan ju säga så här att hade jag kunnat ta en liten bil att åka omkring i och se 100 olika djur samtidigt, jag hade nog också velat göra det. Inte för att jag vill sluta med klassiskt naturfoto, men för att till och med jag skulle vilja ha en break ibland när man har dragit ut 10 gånger och inte sett en säl, trots att man vet att de finns där. Så jag hoppas att ni har haft en trevlig dag. Nu ska jag ut och fotografera någonting annat faktiskt. Så vi får se om det här blir någonting jag gör mer i fortsättningen, eller om det här helt enkelt bara blev en one-off. Men oavsett vilket så kommer Pokémon Snap definitivt vara ett spel jag fortsätter att spela i framtiden. Jag önskar er en trevlig dag och tack för att ni...